Nu ska vi gå igenom olika föroreningar som orsakas av fordonstrafiken. Fordonstrafikens föroreningar bidrar till skador både på miljön och vår hälsa. Kolmonoxid är en gas som försämrar blodets syreupptagningsförmåga, vilket leder till trötthet och koncentrationssvårigheter. Gasen är lukt och färgfri och i större doser är den livshotande. Koldioxid bildas vid förbränning av fossila eller förnyelsebara bränslen. Koldioxidutsläppet är direkt beroende av bränsleförbrukningen. En bil som drar mer bränsle släpper därför ut mer koldioxid. Koldioxid påverkar växthuseffekten. Resultatet av växthuseffekten är att den globala medeltemperaturen höjs, vilket kan få stora konsekvenser både för djur och människor. En temperaturförändring med några grader kan sätta hela systemet ur spel. Cirka en tredjedel av Sveriges totala koldioxidutsläpp orsakas av vägtrafiken. För att minska utsläppen från vägtrafiken beräknas fordonsskatten baserat på fordonets koldioxidutsläpp. Bilar med stora utsläpp får högre skatt och bilar med små eller inga utsläpp premieras med en bonus. Kväveoxider bildar tillsammans med kolväten marknära ozon. Oxiderna bidrar till försurning av naturen och övergödning av hav och sjöar. De irriterar även våra slemhinnor och påverkar luftvägarna. Marknära ozon bildas när solljuset möter avgaser. Halterna av marknära ozon är därför störst under sommarhalvåret, eftersom det är mer solljus då. I atmosfären skyddar ozonet mot farlig strålning från solen, men i marknivå är det skadligt för både djur och växter. Sot och partiklar från vägtrafiken kan orsaka besvär i luftvägarna och öka risken för cancersjukdomar. Sot och partiklar är ett av de största problemen i tätortsmiljöer. Dessa partiklar bildas vid förbränning i motorer och vid vägslitage från dubbdäck. Vägtrafiken orsakar också buller och så kallat infraljud. Infraljud är ett ljud som den mänskliga hörseln normalt inte uppfattar, men som ändå påverkar vår hälsa. Infraljud och buller kan orsaka koncentrationssvårigheter, huvudvärk, trötthet och störa sömnen. Ladda ner trafik och appen. I appen finns all teori och du kan boka handledarkursen, riskettan och risktvåan. Klicka på länken i beskrivningen.